till den här tillfälliga pumpverkstaden. Vi har nyligen fått en djupborrad brunn här på tomten, nära huset som vi håller på att bygga. Jag tänkte först att det måste väl vara en rörmokare som installerar pumpen och tillbehören, men sen har jag läst på en hel del på nätet och tittat på många YouTube-filmer och förstått att det inte är så jätteknepigt att göra det här själv och spara ganska många tusenlappar. Jag tänkte göra en video här från början till slut hur det går till att installera. Först tänkte jag gå igenom prylarna här som behövs till brunnen. Och då är det ju först och främst en pump. Det är en pump som är dränkbar och som är ganska liten diameter, gjord för borrade brunnar. I det här fallet är det en Grundfos 255 heter denna. Det är en enfaspump, en av de mindre som de har. Vi behöver också kabel för strömmen. Vi behöver kopplingar för att koppla in vattenslangen. Här är 3 stycken. Vi behöver en genomföring. Och det här är det som gör att vattnet tar sig igenom själva metallröret som är nedborrat i marken till berggrunden. Här är också en skarvsats för att skarva ihop elkabeln med den korta kabeln som kommer från pumpen. Tejp. Och det är för att tejpa fast elkabeln mot röret nere i brunnen. Det här behövs en lite mer stryktålig tejp än vanlig eltejp. Det här är en som heter Nitto 51 och den klarar miljön nere i vattnet och ska hålla väldigt länge. Det var han som borrade brunnen som rekommenderade detta och jag har fått de här rullarna från honom för det är rätt svårt att få tag i som privatperson. Det behövs också lin och tätningspasta för att täta de här skarvarna. Det här är locket som ska sitta uppe på brunnen. Eller det metallröret som kommer upp ur marken. Det här är en borr. En hålsåg egentligen. För att borra hål i metallfodret. Så att man kan montera den här genomföringen. Ja, vi har vattenslangen här bakom också. 50 meter i det här fallet. Kommer inte riktigt behöva använda det allt. Men nästintill. Någon form av värmekälla behövs för att krympa ihop den här skarven mellan elkablarna. Man kan ha en varmluftspistol om man har det, men det går också bra med en gasolbrännare. Bara man är lite försiktig så att det inte börjar brinna allt för mycket i det här krympslangen. Våran brunn som de borrade blev totalt 63 meter djup. Jag tror det kom vatten på 58 meter och ner till berggrunden var det 15 meter. Flödet i brunnen är hela 7,5 kubikmeter i timmen, vilket är ett väldigt bra flöde. Det där spelar lite roll när det kommer till vilken pump du kan använda. Har du ett stort flöde så kan du sätta pumpen lite högre upp än vad egentligen det kom vatten på. För flödet är så stort så att vattnet tränger upp en bra bit. Och här är det säkert på bara 15 meter där vattenspegeln är. Man kan se det när man tittar ner. Jag trodde ju innan att är det vatten på 58 meter, men då är det där nere som vattennivån ligger. Men så är det oftast inte. Det kan till och med vara så mycket vattenflöde så att vattnet tränger upp upp i metallröret på marken. Den här är gjord för max på cirka 60 meter, men då får du nog ganska dåligt tryck i det. Så jag kommer placera den här ungefär på 45-50 meters djup. Jag tänkte nu börja skarva ihop elkabeln med den korta kabeln som kommer från pumpen. Det finns en monteringsanvisning med här som är enkel att följa. Man ska ta bort ungefär 5 cm av ytterslangen.
På den andra ska det vara nästan 9 centimeter. Typ så. Trä på den här yttre krympslangen först, så man inte missar det. Det här med pumpens modell och funktion, så går det bra att fråga de som borrar brunnen. De har ofta koll på vilken storlek som behövs för att det ska orka pumpa och hålla trycket uppe i huset. Nu ska den nog sitta. Sådär, och då ska man linda på ett limband på den platta änden här. Frågan är om man ska ta bort något. Nej, det ska man inte göra. Först ska vi värma på de här. Sådär, det tror jag vi nöjer oss. Ska vi ta den här limfogen, eller limtejpen. Nu lindar man den här på en platta slang med kabeln här, och så någon centimeter ut på ledarna här. Sådär tror jag. Vill man ha eltejp och sluta med det. Sen tar den här. Man placerar den här ytterbandet här. Det ytterkrympslangen i linje med limbandet som man har tejpat på. Nu ska man såklart börja värma här i mitten igen då. Sådär, jag tror vi nöjer oss där. Fortfarande ganska varmt. Så det får ligga och svalna en stund. Nu tänkte jag montera den här adaptern här för vattenslangen som ska passa här. Det verkar vara rätt där. Och det är en sån här kontakt eller adapter som är helt i metall då. Det heter Beulco 66 kallas denna modellen. Den här pumpen, den ska ju hänga på det här hållet. Och då sitter motorn här ner till. Så elkabeln går i den här skyddsröret här ner till botten där den går in. Och så sitter motorn här. Och sen är själva pumpmekanismen här uppe då och skjuter upp vattnet så. Kolla så inte det är något skräp här nere, men det verkar fritt. Ska vi se om jag lyckas med detta. Linda först på lin. Här gäller det att tänka sig för lite så att man får det linet på rätt håll här, så att när man skruvar på den sen att det inte fläker upp och det är fel här, så då ska jag göra så istället. Försöka få så det blir hyfsat snyggt här. Sådär. Jag tror det är ganska okej där. Man får höfta till lite här så det ligger ett lager på hela gängen här. Ta tätpasta runt om. Kleta på.
Så. Försöker jämna ut det. Det ska nog funka. Skruva dit den. Där tar den. Ska vi se. Så. Jag ska bara torka av mig. Ta en rörtång och en stor skiftnyckel. Det är viktigt att man aktar toppen här och pumpen så att man är just här där det finns tag för den. Den räcker visst inte riktigt. Får vi göra tvärtom. Som sagt, jag håller inte på med det här dagligdags så det går inte riktigt lika fort som om proffsen skulle göra det. Men det är ändå kul att lära sig något nytt. Visst har man väl hållit på att koppla in lite pumpar och annat innan. Men just det här med djupborrad pump blir lite extra. Nej, nu får jag vara slut. Här har vi genomföringen, den som ska sitta genom metallfodret så att vattnet kommer igenom. Den kan man dela så här. Och det är för att när du har monterat själva genomföringsdelen som är denna så ska du inte behöva ta bort den eller demontera den när du ska dra upp pumpen, utan då hänger denna löst och har en koppling här med en gummipackning. Nu tänkte jag sätta på en koppling likadan som den som var på pumpen även på det här fodret eller på genomföringen. Det gäller att sätta den i rätt gänga här, för det finns två gängor här. Dels den här övre gängan som är att man ska kunna sätta ett järnrör här som är ganska 2 meter ungefär, så man kan använda det och föra ner det här i metallfodret på insidan. Och sen här är själva där kopplingen ska sitta, där vattnet går in. Jag har förberett med pasta och lin här. Här har vi gropen där vattenslangen kommer. Samt även ett rör för att dra elkabeln i som ska driva pumpen. Vi ska rikta om slangarna lite här så att det räcker fram till foderröret som är här. Det är av metall och går ungefär 15 meter ner i backen till berg, och där är det fastgjutet för att inte det ska rinna ner något grundvatten ner i den djupborrade brunnen. Här längst ner då kommer jag borra ett hål på 54 mm för att det ska passa med genomföringen. Genomföringen ska såklart sitta på frostfritt djup, vilket kan vara lite olika beroende på var i landet man befinner sig. Det är väl bra om det åtminstone sitter på 1 meters djup här i södra Sverige. Jag kommer dessutom att kapa av foderröret en bit för att marken här runt omkring är drygt en halv meter högre än vad det ska vara sedan när det blir trädgård och troligtvis gräsmatta här. Närmare oss. Ja. Då ska vi sätta dit den här genomföringen på den här 2 meter långa järnröret. Sen är det ju så att den här grejen sitter ju så gott som löst på genomföringen, även om det är lite motstånd så då har vi satt en extra tillfällig ståltråd här för att hålla lite så att inte den plumsar ner 63 meter ner.
i djupet. Då är det gängat här, även i andra änden, uppe änden. Så gängar vi på det på det här järnröret. Så vi inte får med smuts. Allt för mycket. Det blir inte sitta som berget det här, men en bit sådär. Jag ska ta bort den här muttern här. Och en bricka. Och en packning. Det tar jag med mig ner i schaktet här. Så får jag en medhjälpare här hålla järnröret. Det var netto igen. Vrid lite här åt mitt håll. Så ja. Där har vi den. Nu har vi fått dit genomföringen som ni ser. Det var ganska smidigt. Innan vi satte dit och skruvade fast så rengjorde jag fodret med en stålborste på borrmaskinen. Ja, det blev lite regnigt där igår eftermiddag så vi fortsätter här nästa dag. Fin sol idag. Nu har vi lagt ut vattenslangen här 50 meter. Rullat ut den här ut med strandkanten i gräset. Så den ska få räta ut sig. Sen ska vi koppla in änden här till pumpens adapter här. Eller kopplingen här. Och den är ju som sagt tidigare endast i metall. Då gör man så att man tar loss muttern här och den här klämbrickan eller vad det kallas. Och så för man på båda de här på slangen och sen in med slangen, skjuta in den så långt in det går här. Och då sen skruva åt för hand tills det tar stopp och sen drar man ungefär 2 varv extra. För att det ska sitta ordentligt. Ett och kvarts ungefär. Nu har vi tejpat elkabeln mot vattenslangen. Här i början lite tätare och sen har vi tagit ungefär var 3:e till var 5:e meter. Och det ska vara lite slak elkabel så den ska inte ligga helt dikt an mot vattenslangen när man sträcker på det. Det är för att vattenslangen töjer sig lite grann när den belastas. Nu har vi kommit till det kritiska momentet här när pumpen ska ner. Vi är 3 stycken här som ska försöka få ner pumpen nu. Vad tänker jag, är det något jag har glömt? Jag tror inte det. Bara sitta i kabeln. Annars får man ju bara upp sig igen. Nu är det sista biten här. Ska vi försöka haka fast det i den här genomföringen här nere. Så. Hänger det på där? Det tror jag. Tänkte montera dit den sista adaptern här nu på genomföringen. Det här som vattnet kommer att komma och gå in till huset. Den här tänker jag rätt bra om man drar åt ordentligt här så det verkligen sitter ihop här. Och sen när man kopplar slangen med, för det kommer vi ju gräva igen där sen. Linet först. Det blir lite nojig nu. Det ska grävas igen här sen. Då har vi tätningspastan. Eller rörkitt som det verkar heta egentligen.
ta en liten sträng så här runt om. Det är gärna alltid lite för mycket, men det är väl bättre det, tänker jag. Det räcker att nudda här kanterna så får man väl snart ett block i huvudet. Det är bara att tänka på det att det kan vara lite farligt även med småstenar när man håller på här nere. Nu verkar det vara i botten. Sådär. Ja, nu har jag kopplat in lite tillfällig el här till pumpen. Nu ska vi testa pumpen för första gången. Allt är redo här och ihopkopplat. Väntar bara på att vi ska sätta i strömmen. Tänkte samla upp det första vattnet i den här glasflaskan. Se om det är drickbart. Ja, du kan köra då. Oj, nu börjar det... Ha! Sådär. Vilket flöde. Ska vi prova lite? Det är lite brunfärgat, men... Ja, det smakar bra. Nu ska vi koppla in vattenslangen här som kommer från huset till kopplingen här till genomföringen. Ja, nu måste jag sitta. Sådär. Nu ska jag montera det här locket på brunnen. Det är dels då det som ska sitta mot metallröret och sen en kopplingsdosa här. Där elkabeln från pumpen kommer in där, och så är det väl en kopplingsplint här inne och så ska elkabeln in till huset komma ut där och gå ner i backen igen. Man börjar med att sätta dit denna delen mot metallröret. Det här locket är gjort för flera dimensioner på foderrör. Det finns flera diametrar här man kan använda. Det vill bara hitta den som passar, tänker jag. Nu är lockets underrede fastskruvat mot foderröret med 2 skruvar. Jag har fäst den här lilla vajern som går ner till genomföringen. Det fanns en liten infästning här. Så har vi en en manual här. Ska se var vi är någonstans. Det är ju elinstallationen här som vi ska försöka lösa. Kopplingsplinten här. Det är ju smidigt att man kunde lyfta den här själva kopplingsdosan här. Det är lite lättare. Så. In med kabeln. Genom den här kabelfästet här. Eller dragavlastarna heter det. Det är bara locket kvar. Så då var vi klara i stort sett. Vi har inte kopplat in elen till huset än. Eller elkabeln från huset. Vi har inte kunnat dra någon där. Men vattenslangen är inkopplad. Locket är på. Ja, det har väl tagit några timmar där.
men inte sammanlagt inte jättemycket tid ändå. Klart slut.